För många av oss innebär Kristi himmelsfärdshelgen ett återvändande till Halmstad och Tylösand för att spela schack under turneringsnamnet Delta Lift. Och här har vi mannen bakom en stor del av succén med Delta Lift på turneringen, Anders Hansen. Det är många himmelsfärdshelger som har gått ut i schack, hör du. Du får ta det på svenska. Det var skånska, jag hörde inte vad du sa. Det är många Kristi himmelsfärdshelger som du har ägnat schack. Ja, det är närmare bestämt 14 stycken nu. Och vi börjar ju i Laholm där jag är, så att säga, där jag bor och verkar. Och sen växte vi ur teaterlokalen där, som många säkert känner till som en utmärkt schacklokal, men som den är för liten helt enkelt. Så. Vilken är din förklaring till att ni kan återkomma i år från er med sådana här framgång? Ja, det är ju det att vi har ju en riktig schackspelare som är ordförande i klubben, och det är Magnus Philipsson. Det är faktiskt, det är nog nästan 10 år sedan han ville diskutera med mig om vi kunde göra en sån här Grand Prix med den lokala ICA-marknaden. Vi provar på olika sätt, men det var ju först när Håkan Jalling kom med att det blev aktuellt. Men han kan faktiskt ta sig av äran av den här idén med svensk Grand Prix. Hur ser du på årets turné? Ja, jag tycker vi, den är lagom. Och det är alltid gott väder och så den är in i raden, och vi tänker fortsätta med det här. Vad vill du att spelarna som behöver ta med sig hem efteråt? I minnet och så? Ja, att de ska ha haft några härliga dagar vid kusten här. Och att glöm inte att gå ner till havet och liksom se var Sverige slutar och var vattnet börjar. Det är ju det som Per Gessle sjunger om. Och det är faktiskt bra för tankarna mellan rundorna och går en runda ner i sanden. Vad vet du om Gessles relation till schack? Ingenting, tyvärr. Har du någon favorit i år? Till segern? Ja, vi är ju rysk deltagande och det är väl dit alla blickar riktas. Ja. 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 Du spelar själv? Ja, jag spelar själv. Jag provar. Alltså, jag är ju i den nedre delen, långt ner i listan. Men jag tycker schack är roligt att börja. Men du tog en skall nu första runden? Jajamän. Ska du berätta? Ja, och det var ju snabbschack och kanske lite underskattning. Jag lirar ju mycket på nätet och det är ju vågdalar och vågtoppar. Så att visst, men det är en bra start. Vem var det som fick lida för den här vågtoppen? Det var Arne Mörman från Lunds akademiska schackklubb. Så det är ju en riktig skalp ju. Och framåt i turneringen, hur ser du det? Nej, sen det är nog det minnet har redan kommit. Jag är ganska ödmjuk. Jag tror inte jag för min egen del har så mycket att bidra med. Men jag tycker det är roligt och vi tänker fortsätta med det här. Lycka till både med turneringen och med spelet. Ja, tack du.